Ja, precis. Det är bra anfall, det är jättebra.
Gibraltar. You have to hold that. Okay. I'm in for it. I'm on. Hey!
Thank you.
Snackar om Roma. Snackar om Roma. Jag gör den för 600 spänn. En fredagkväll. Du ska få ett ben. Men alltså... Härligt!
32 plus 34, det var 68. 22 kvar. Thank you.
Det blir rätt måltid den här matchen. Thank you.
Thank you.
Ja, det är Det är jättebra.
Kom igen nu då. Där kan ju fastna. Bra, inte där. Ja då! Härligt, Vigga!